Hejsan allihopa och varmt välkomna till Pokémonmästarnas julkalender 2.0. I den här videon så hade jag tänkt att öppna lite japanska CP6-paket för er, eller 20th anniversary då. Och det här då japanska motsvarigheten till engelska evolutions. Så att jag har idag 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken paket. Och jag har tidigare öppnat några paket här, men det var utanför kamera, så jag tänkte att nu är det dags att göra det här inför kamera. Jag hoppas väl mest på att kunna få en Mega Charizard full art här idag. Vanliga Charizard Hollon har jag ju fått härifrån redan, så den är inte lika hög prio. Så vi kör igång på en gång här. Och nu vet jag inte card trick, så jag drar rätt igenom paketen. Har vi Seal, Growlithe, Nidoran, liten Weedle, Poliwhirl, Pikachu och en Holo Poliwrath. Och i det sättet så är man alltid garanterad en Holo, vilket är väldigt bra. Eller Ultra Rare då. Venusaur Spirit Link, Nidorino och en Farfetch'd. Paket nummer 2, just kan visa baksidan där också. De är lite längre då som typ engelska longpacks. Här har vi Nidoran, Rattata, Magmar, Poliwag, Doduo, Charmander, en Clefairy Holo. Sen har vi en Pokédex, Machoke och en Arcanine. Se om vi har tur att få någon ultra här. I det här paketet börjar vi med en Voltorb. Vi har en Drowsy, Metapod, Dodo, Pikachu, en Seal, en Machamp Break. Nice. Undrar om vi ändå får en Holo nu eller om det bara är en Break då. Okej, en Holo Magneton också. Den har jag fått typ 3 stycken av nu i Evolutions. Öppnade även ett par koreanska paket och drog 2 stycken Magneton. Så har lite väl mycket av den här nu. Sen har vi en Starmie och en Maintenance. Här börjar vi med en Metapod, Sandshrew, Charmander, Poliwag, en Gastly, Tangela. Åh, vad snygg, en Raichu. Riktigt läcker holo-effekt. Sen så har vi en Pidgeot Spirit Link. Oh, och Charmeleon och en Raticate. Okej, 2 paket kvar här. Det är så nice också att de har återanvänt baset artworken, alltså japanska artworken, men uppdaterat Pokémon till Mega, så Charizard är Mega och Venusaur är Mega. Men annars är det i princip samma artwork som är återanvänt. Här har vi Charmander, en Nidoran igen, Sandshrew, en Tangela, Growlithe, Weedle, en Chansey Holo, Machoke, Energy Retrieval tror jag att den är, och Dugtrio. Ett sista paket kvar nu. Hade varit nice med en Mega. Jag tror inte jag dratt någon full art på de paketen jag öppnat av det här nu i japanska. Så det hade ju varit nice att få. Här har vi Koffing, Ponyta, Electabuzz, Machop. Okej, okay, en Mewtwo Holo. Sen har vi en Brox Grit, en Dewgong och en Dugtrio igen. Ja, pulsen kunde varit bättre.
spelar in det här med Pokémon Oscars kamera och mikrofon också, så hoppas att det blir bra kvalitet här. Kanske låter och ser lite annorlunda ut än vad det brukar göra i mina videos. Här var då det bästa vi fick. Som sagt, en holo i varje paket, så man får ju ändå väldigt bra grejer tycker jag. Machamp Break, Poliwrath, en Clefairy, Magneton, Chitraichu, Chansey och Mewtwo holo. Fortfarande så synd att den här inte var holo i engelska. Det var allt för idag helt enkelt. Håll koll på kanalen nu i december då vi lägger ut en ny video varje dag. Ända fram till julafton. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Om ni inte redan gör det så kan ni även följa oss på både Instagram och Facebook. Och ni får självklart gärna prenumerera på våran YouTube-kanal om det är första gången som du tittar. Ha det nu jättebra så hörs vi i min nästa lucka här i julkalendern. Hej då! Jag fick jättemånga Pikachus. Vad sa du? Jag fick jättemånga Pikachus. Jaså? Mm.